En liten men tapper skara studenter sitter här. Har det droppat av så många sedan har vi plågat er så hårt i förra kursen? Examination 2 ställer till det. Ja, det kan ju möjligtvis vara så. Kanske. Jag hoppas att ni som läser utbildningen på campus verkligen tar er hit, för det ger ett mervärde för både er och för oss om ni är här. Men ni som är här ska jag inte gnälla på, för ni är ju faktiskt här. Vissa kanske sitter hemma och följer det här eller tittar på en inspelning. Men ni är välkomna ni också. Och jag vill hälsa er välkomna till kursintroduktion till 1DV022. Det här är, som man nästan kan förstå om man tittar på numren, så är ni ju ganska väl införstådda med de flesta av er har läst en kurs som heter 1DV021, och det här är ju kursen som följer på den. Vi har ju plågat er, tycker ni säkert, med programmering nu i nästan 10 veckor i JavaScript, och nu ska vi äntligen ta det ett steg till, ett steg längre, och göra lite roligare saker med JavaScript. Istället för att sitta och skriva de här konsolprogrammen som vi har gjort hittills, så ska vi nu blanda in webbläsaren i leken och därmed kunna koppla ihop mer grafiska gränssnitt mot den programmering som ni har gjort innan. Det är egentligen det den här kursen handlar om. Den heter Client-based web programming eller klientbaserad webbprogrammering. Och med klient i det fallet så menar vi webbläsaren. Det är den klient vi har att göra med. Den kod ni har skrivit tidigare har körts i Node och processerats i Node. Nu kommer vi att flytta över koden och i mångt och mycket köra koden i webbläsaren istället. Ni har förhoppningsvis, om ni sitter här, också läst en kurs i HTML och CSS. Nu är det som så, man behöver inte ha läst Runes kurs som de flesta av er har gjort, utan man kan ha läst den kursen tidigare och tillgodoräknat sig. Men man måste vara lite bekant med HTML och CSS. För vad vi gör nu är att vi tar HTML och CSS och JavaScript och så slår vi ihop det för att kunna bygga webbapplikationer. Så det är egentligen målet med den här kursen. Jag vill hälsa alla välkomna som följer oss på Live Coding TV. Ni är vana vid det nu, för vi testade ju det redan i förra kursen. Men nu så kommer vi att köra alla föreläsningar, kommer att streamas på Live Coding TV i den här kursen. Ni som läser kursen får gärna följa det den vägen om man tycker det är bättre ljud och sådär. Där kanske, eller så kör ni Adobe Connect som vanligt. Det är vilket som. Välkomna ni som sitter på distans. Vi har ju runt 120 studenter på den här kursen någonting. Ni som läser på program läser utveckling och drift av mjukvarusystem och webbprogrammerare den här kursen då. Men det är bara webbprogrammerarna sen som kommer gå vidare till nästa kurs, DV023. Men alla kommer att läsa den här. Sen läser ju ni nu i klasserna lite olika kurser. Vissa läser grafiska verktyg och andra läser Java-programmering parallellt med den här. Ni kommer att se att mina slides är skrivna på min knackiga engelska. Ni får jättegärna hjälpa mig att rätta om jag ställer till det. Ibland går det lite fort, så att då har jag säkert stavat fel. Varför är anledningen till att jag skriver på engelska? Varför skriver jag inte svenska då? Jo, för den här kursen, just i den här kursomgången nu i höst, så går den här bara för svenska studenter. Så då skulle vi kunna köra den på svenska. Men den här kursen kommer att gå för internationella studenter också vid ett annat tillfälle. Och då vill jag verkligen inte först sitta och skriva allting på svenska och sen översätta allting till engelska. Och sen när jag gör en ändring behöver jag upprätthålla två olika baser på det sättet. Så att jag kommer köra allting på engelska i den här kursen. Allt material som tas fram, skrivet material och sådär, är på engelska. Men jag kommer att hålla föreläsningarna på svenska. Jag kommer att skriva nyhetsinlägg på svenska. Jag kommer att vlogga på svenska. Vi kommer att kommunicera på svenska rakt igenom kursen. Så det enda som är att materialet är skrivet på engelska. Vi gjorde en liten undersökning med de studenterna som läste förra året och frågade dem vad de tyckte om det här att läsa på svenska eller på engelska. Och alla tyckte att det var helt okej att man publicerade materialet på det här sättet på engelska. Det var ingen som motsatte sig det. Jag hoppas att detsamma gäller för er. Det är ju som så, ni märker ju det, att när ni surfar runt nu och börjar leta på Stack Overflow eller vad ni än är, så är det ju engelska som gäller. Branschspråket är engelska. När ni kommer ut och jobbar så kommer ni troligtvis att i mångt och mycket kommunicera på engelska. Så att det är lika bra att redan nu vänja sig lite vid det.
Sen har jag lite andra tankar kring det här också som vi har funderat på lite pedagogiska seminarier och sådär. Och det handlar om att vi har märkt att många har svårt att läsa instruktioner, förstå instruktioner. Och det beror på att på svenska så kanske jag uttrycker mig på ett sådant sätt som gör att jag använder krångligare ord än vad jag behöver bara för att jag kan. Det som kanske i många fall kallas så här myndighetssvenska eller byråkratspråk. Liksom, för att man har skrivit sådana mängder med mejl och annat och försökt uttrycka sig på myndighetsspråk. Och till sist så smittar det där över så att instruktionerna också hamnar på något sätt med ord som kanske kan vara svåra att ta till sig. Jag tänker så här, om jag skriver på engelska så kommer den där nivån för mig att trilla ner rätt så rejält. Ni har säkert en bättre skolning, eftersom ni är yngre så har ni en bättre skolning i engelska skulle jag tro än den jag fick när jag var yngre. Så att förhoppningsvis så gör det att jag kan ta ner min språkbarriär lite så att det blir lättare till och med att förstå saker och ting. Men det återstår att se. Jag kanske skriver så förbaskat illa så att det inte ens går att förstå. Men det får ni liksom kommentera här sen då. Men det är förklaringen till att allting är på engelska. Kommer du fortsätta använda engelska termer? Alltså det kommer väl att bli, alltså när jag pratar nu så kommer du märka att det kommer att bli en del svengelska. Naturligt, för att jag har ju engelska termer här. Och i vissa fall kommer jag även att säga den svenska termen för att ja, det kan vara bra att känna till båda uttrycken. Men förhoppningsvis så blir den lite enklare för er i det att facktermer och sådär hela tiden konsekvent är på engelska förutom det jag kan råka säga ibland. Men då får jag försöka köra på båda språken i så fall. Som ni vet så är vi för öppenhet. John har precis i förmiddags hållit en föreläsning här om att en av liksom webbens storheter är att det är fritt och öppet. Och det är det som har gjort att webben idag har blivit så kraftfull som den är. Vi försöker dra vårt strå till stacken. Vi är en myndighet. Det vi gör här är skattebetalt egentligen. Och då ser vi ingen anledning att vi ska stänga ner vårt material så att ingen får ta del av det. Alltså allt material på den här kursen är öppet och fritt tillgängligt. Så att även om ni inte läser kursen, man kanske följer den på Live Coding TV till exempel, så finns allt material, labbar, allting fritt att använda. Och kommer man från ett annat lärosäte som lärare eller någonting, varsågod och använd det. Bara se till att referera till kursens webbplats så är det helt okej. Okay. Det finns vissa undantag. De står här. Det rör främst Linnéuniversitetets grafiska profil. Okej. Okay. Känner ni igen de här fyra herrarna då? Troligtvis va? De flesta av er, jag säger de flesta av er, för det är inte säkert att alla har läst ett DV021 utan man kan ha tillgodoräknat sig den från ett annat universitet eller lärosäte. Men om ni har gjort det så är det här vi fyra som kommer att hålla i den här kursen. Det är jag, det är John Häggerud som är kursansvariga. I förra kursen var det jag och Mats Lock, i den här kursen är det jag och John och i nästa kurs är det John och Mats. Så ni kanske ser ett mönster i det där så småningom. Det betyder att rör det sig om registreringar, den typen av saker som inte är kopplade direkt till uppgifterna får ni jättegärna höra av er till mig och John så hjälper vi er med det. Mats och Jakob kommer att i den här kursen agera handledare och medhjälpare i kursen. De kommer att som vanligt dyka upp på handledningar, ni kan ställa frågor till dem i Slack och så vidare. Så att alla vi fyra kommer att köra den här kursen även den här perioden. Vilket gör att det här nästan blir en lite naturlig fortsättning på förra kursen och det upplägget vi körde där. På en kursintroduktion som det här är så ska man gå igenom kursplanen. Och där ser vi att det här är en datavetenskaplig kurs, precis som den förra, det framgår ju också i kurskoden. Jag repeterar det där att vi har i princip tre stycken ämnesområden som ni kommer i kontakt med här. Det är datavetenskap, det är informatik och det är medieteknik. Tittar vi på de kurserna som den Rune hade så är det en medieteknikkurs. Grafiska verktyg, ni läser nu en medieteknikkurs även om läraren Peter Adjels i det fallet är anställd på informatik. Så att de här ämnena går lite ihop. Progressionen är G1F och F står för att det här är en fortsättningskurs. Det betyder att den här har förkunskapskrav. Vi ska gå igenom dem strax. Ja, titta, vi ska gå igenom dem nu. Hej. Förkunskapskraven är Introduction to Programming. Det är grundläggande programmering, alltså 1DV021 eller motsvarande. Och
där är det givetvis som så att man behöver inte vara klar med den kursen för att ja, man måste ha rätt att misslyckas så att säga. Är man klar med examination 1 och 2, fine, då är det helt lugnt. Är ni bara klara med examination 1 nu så behöver ni genomföra examination 2 vid nästa tillfälle som är om 2 veckor. Klarar ni examination 2 då så är det fine också, då är ni också med i kursen. Har ni inte gjort examination 1 i ett DV021 så kan ni inte läsa den här kursen tyvärr. Utan den kräver att man har följt med någorlunda i den kursen. Annars kommer man inte att hänga med i denna heller. Så att då blir det liksom meningslöst. Det kräver också att man har läst webbteknologi 1 eller webbteknik 1. Runes kurs eller motsvarande. Någon kurs i HTML och CSS bör man ha läst. Hur mycket man bör ha läst där diskuterade vi lite här innan vi körde igång. Och det kanske är som så att man bör i alla fall ha påbörjat eller genomfört någorlunda den här sista uppgiften i den kursen. Behöver inte vara godkänd på den ännu, men man bör ha i alla fall kommit så långt i den kursen. Ni kan läsa kursplanen i sin helhet på länken här. Och vi ska titta lite på innehållet i den här kursen nu då. Jag tänkte på det. Kommer kursernas innehåll fortsätta ligga ute? Ja, du tänker på gamla kurser då som är genomförda och ja, de kommer att fortsätta att ligga uppe på GitHub. Den här lilla listan ska vi lära oss i den här kursen. Det är en hel del, va? Ni ska arbeta med CSS preprocessors och static site generators. Vad är det då? Ja, det får vi veta idag faktiskt. Ni ska beskriva webbläsarens interna komponenter och hur de samverkar. Och även titta på säkerhetsmekanismer i webbläsaren. Det kommer vi att börja med nästa vecka och fokusera lite på det. Och sen kommer det att vara tema rakt igenom kursen. Just säkerhet är någonting som är viktigt egentligen konstant. Så att det är ingenting man bara kan ha en föreläsning om och så är man färdig. Utan det där är tänk man måste liksom arbeta in hela vägen. Ni ska få skapa webbapplikationer. Och det här tycker jag är ett viktigt liksom, ord att ta till sig nu. Eller ett uttryck, webbapplikationer. Vi ska inte göra hemsidor i den här kursen. Hemsidor kanske ni gjorde i Runes kurs, utan här handlar det om att göra webbapplikationer. Ni ska ta kod och ni ska skapa applikationer som kan köras i webbläsaren. Det är det handlar om i den här kursen. Dock, så för att skapa webbapplikationer idag så behövs det några komponenter. Det behövs HTML, det behövs CSS och det behövs JavaScript, de tre komponenterna. Ni har alla de tre komponenterna, men ni har inte suttit ihop dem i webbläsaren. Det är det vi kommer att fokusera på. Vi kommer också att fokusera ganska mycket på att separera det här. Jag hoppas att ni har jobbat på det sättet i HTML och CSS. Att man hela tiden ser till att separera HTML-koden från CSS-koden och se att de här har olika roller. Och vi kommer att fortsätta att jobba på det när vi nu lägger på JavaScript ovanpå det här. Ni ska titta på lagring. Hur kan vi lagra data i webbläsaren? Vilket i moderna applikationer blir viktigare och viktigare. Vi kommer att titta på asynkron kommunikation. Och det här handlar helt enkelt om att kunna hämta data från servern. Kunna sätta data till servern i bakgrunden så att webbsidan upplevs som levande och dynamisk. Utan att vi hela tiden behöver ladda om sidan. Det här med asynkron kommunikation. Asynkront och JavaScript och Node är någonting ni också kommer att börja titta mer på. När ni har programmerat nu har ni programmerat så kallat synkront hela tiden. Alltså ni har i princip, så kan man säga att programmet har gått att läsa det liksom i en enda följd. Och sen så avslutas programmet här nere när körningen är klar. När vi nu börjar programmera asynkront så kommer det snarare att bli som så att vi kommer att kasta iväg en massa uppgifter. Tala om för någon process att du ska göra det där, du ska göra det där och du ska göra det där. Och sen kommer vi att börja få massa svar kastade på oss. Att oj, nu säger den servern att vädret är så här samtidigt som den där Facebook-inloggningen säger att det är färdigt. Och då blir det vårt jobb att hantera alla de här bitarna i webbläsaren asynkront. Och det är inte så jäkla enkelt utan det är rätt liksom bökigt. Men vi ska se vilka verktyg som det finns för det här och som tur är så har de här bitarna har blivit mycket, mycket lättare i moderna standarder av JavaScript också. Och vi kommer att skapa så kallade SPAs, single page applications. Lättaste sättet att beskriva det är en app i telefonen till exempel. Alltså, man laddar sidan en gång och sen så är man kvar på den här sidan och surfar runt och gör sina uppgifter. Eller i applikationen. Det kommer vi att titta på. Vi kommer att titta på tillgänglighet. Hur gör man
applikationerna på ett sådant sätt att de blir tillgängliga. Och vi kommer också titta på optimering av applikationer. Vad är det som gör att en applikation blir seg? Är det så noga om vi håller på med I++ eller +++i i en for loop? Kommer det att göra någon skillnad eller finns det kanske andra saker som är viktiga när det kommer till webbläsaren? Och i slutet, så här lagom lite julgodis, kommer vi väl att titta på lite API:er också som kommer i webbläsaren. Som kommer och som finns i webbläsaren som gör att vi kan idag börja skriva ganska häftiga applikationer i webbläsaren. Något som var jättesvårt för kanske bara 5 år sedan som man idag kan göra. Med hjälp av, helt enkelt för att man ser att webbläsaren idag är en kraftfull applikationsplattform på ett sätt som man inte gjorde för ett antal år sedan. Det där är en rätt mastig kurs som vi ska hinna med på, vad är det John, 11 veckor va? Då ska ni också i planen att ni ska få något litet jullov där. Jag vet inte riktigt hur jag ställer mig till det, men jag kan väl lova så här att vi kommer inte ha några lektioner i mellandagarna. Så får ni hantera det som ni vill, men ni kommer ha en projektuppgift att jobba med. Erfarenheten säger, för den här projektuppgiften är en projektuppgift jag kört i en liknande kurs förra året och förra och förra. Erfarenheten säger att man tycker det är rätt så kul att jobba med den projektuppgiften, vilket gör att man kanske till och med gladligen sitter lite över julen och jobbar med den på sin egen fritid. Men det är helt upp till er att göra som ni vill. Ja. Klicken slutar fungera när man har ritat. Vet jag det. Hur ska vi ta oss an det här då? Jo, precis som i förra kursen så har vi delat upp innehållet i 3 delar. Där varje del är en separat examination som är poänggivande. Den första delen som är den minsta, den berör något som heter Static Site Generators och CSS Preprocessors. Så det är det vi kommer att titta på lite eftermiddag här. Del 2 kommer att behandla något som heter domen. Vet ni vad domen är? Har Rune pratat något om det? Ja, vissa nickar, vissa skakar på huvudet. Okej. Jag tolkar det som nej. Vi kommer att titta på Ajax som inte är tvättmedlet utan snarare rör sig om asynkron kommunikation. Och vi kommer att titta på lagring. Det är delarna i tvåan. Och i den sista delen så kommer vi fokusera på det här med single page applications. Det är också där som den sista och slutliga examinationen går in. Det kommer att fördela sig så här, de schemalagda aktiviteter som finns, att vi har 7 föreläsningar och vi gör det lätt för oss. Vi börjar idag 13.15 måndag och sen så kör vi 7 veckor framöver nu. Så att varje måndag 13.15 i den här salen på den här platsen så kör vi föreläsningar på olika ämnen. Vi kommer att få peer instructions som ni förhoppningsvis är lite familjära med hur de går till nu. Vi kommer inte att ha någon på den första delen. För den första delen... Jag kommer att prata mer om den lite senare, men den är lite lugnare. Ni kommer få en liten förhoppningsvis en andhämtning här nu, för det har varit en tuff period ni har läst. Så att ni har liksom möjlighet att slicka såren här och jobba med den här första examinationsuppgiften. Men visst, alltså, man kan gå all in på den här och säkert lägga 3 gånger så mycket tid som man behöver. Men jag tror inte att den gör några speciella svårigheter eller ställt till några speciella svårigheter i alla fall, utan det är mer mängd jobb på den i så fall. Ni har handledning 2 passar 2 timmar i veckan. Nu kommer jag inte exakt ihåg var de ligger, men jag tror att nästan är tisdagar och torsdagar som vi är vana med sedan innan. Vi börjar med handledning imorgon klockan 1 i alla fall. På samma sätt som förr, så att, eller som tidigare. Det är bara det att det är lite nya connectrum för er som läser den här kursen på distans. Vi har 3 stycken examinationsuppgifter. Den första är den här med CSS Preprocessor som ni kommer att få ut redan imorgon. Och börja med, det är ingen labb på den första delen utan ni börjar med examinationsuppgiften direkt. Men som sagt, jag tror inte det ska vara några större problem. En written examination, alltså ni ska redovisa den första examinationsuppgiften i skriftlig form. I form av ett blogginlägg på den här sajten som ni skapar. Och då kommer ni att få lite guidelines vad jag vill att ni ska har resonerat kring på den här uppgiften. Så att under tiden ni sitter och jobbar med det här så kan det vara bra att ta lite anteckningar. Men det kommer ju givetvis att stå när uppgiften kommer ut imorgon. Sen har vi 2 stycken muntliga examinationer på samma sätt som i förra kursen. Det är de 2 avslutande delarna här, part 2 och part 3, kommer att examineras muntligt. Då är det som vanligt. Ni jobbar med en examination, en praktisk uppgift. Den lämnas in.
ungefär dagen innan examinationerna, och sen är det muntliga enskilda examinationer uppe på våra kontor eller via Skype om man läser det här på distans. Men det bör ni också vara hyfsat familjära med. Och det är det vi ska jobba med hela vägen här nu. Då tittar vi lite mer i detalj vad vi ska göra. Och som sagt, idag ska vi titta på det här med CSS preprocessors och static site generators. Det är bara en ish lektion det är idag. Och halva den här går åt för att jag står här och pratar, så att det blir inte så jättemycket kvar, utan det kommer att gå ganska översiktligt igenom de här bitarna. Det är inte som så att de här CSS preprocessors eller static site generators, de här verktygen vi kommer igenom, att ni ska bli experter på dem eller gå igenom och kunna liksom rabbla exakt hur de här fungerar. Det viktiga med det här kursmålet är att ni förstår vad det här är och varför det faktiskt kan vara ett verktyg som man som webbutvecklare har ganska stor nytta av. Sen är det upp till er att i kommande kurser och framöver använda de här verktygen, men jag tror att de flesta av er kommer att vilja använda dem på ett eller annat sätt. Så att, det är därför vi går igenom dem. Jag skulle väl rekommendera, det är handledning imorgon som sagt. Labben kommer ut på examinationsuppgiften kommer ut på förmiddagen. Kör igång. Kan ni få hjälp att komma igång redan under första veckan? Vi märkte i förra kursen att väldigt många som körde fast på utvecklingsverktygen väntade väldigt länge. Vissa upp så länge som 6-7 veckor innan man sökte hjälp. Och då är det för sent, utan det är bättre liksom direkt om ni kör fast på någonting, fråga så att vi reder ut alla knutar i början. Nu kommer vi att jobba på ett lite annat sätt än vad vi gjorde i förra kursen. Vi kommer att, nu blir ni glada, va? Lägga på ytterligare verktyg ovanpå den stacken ni jobbade med i förra kursen. Men jag tror att det faktiskt kommer att förenkla en del också, som ni kommer att se. Del 2 har ett antal mål. Describe browsers different internal components and their interactions including browser security mechanism. Och det är det här innehållspunkten vi kommer att ta upp. The web browser internal structure security models and developer tools. Det där kommer jag köra en föreläsning om nästa vecka. Men det är ju givetvis som så att om WebStorm kanske var det huvudsakliga arbetsverktyget för er i förra kursen, så kommer det att vara en bredare palett i den här kursen där webbläsaren är ganska viktig att jobba med och ha koll på. Och idag så har vi sån tur att alla webbläsare, till och med Internet Explorer, har vettiga utvecklingsverktyg inbyggt. Så var det inte alls för 10 år sedan. Då fick man nyttja plugin och grejer. Då var det Firefox som gällde hela vägen. Men idag så har alla webbläsare väldigt bra verktyg som gör att man kan debugga och titta och se och göra profiling på och se vad är det som tar tid i min applikation, vad är flaskhalsarna och sådär. Det är sådana saker kommer vi att börja med att gå igenom nästa vecka. Vi kommer att titta på vad är det som finns för interna komponenter i webbläsaren, vad är det som gör att HTML och CSS kan slås ihop att använda senare. Så vi kommer att fokusera lite mer tekniskt på det. Vi kommer att fokusera på vilka säkerhetsmodeller som finns. För de är viktiga att ha med sig i bakhuvudet hela tiden när ni börjar jobba här. För ni kommer att få i konsolen felmeddelarna som säger att du får inte göra det här och det här. Och då är det viktigt att veta varför man inte får göra vissa saker i webbläsaren. Mycket handlar om att skydda användarnas privacy. Så att säga att man inte kränker användaren på olika sätt. Ytterligare mål i tvåan. Skapa applikationer där JavaScript, HTML och CSS har tydliga roller och tydligt separerade. Det här är den stora biten i kursen, skulle jag väl vilja säga. Det här är 60% nästan till. Det här del 2, det här ska ni fokusera på. För hänger ni med och fattar och greppar alla de här begreppen på de här tre kursmålen, så kommer ni att ha en mycket trevligare resa än om ni slarvar lite på just det här kursmålet. För då blir allting jobbigt sen. Här kommer vi att titta till exempel på något som heter eventhantering, och det följer också det här asynkrona som jag sa tidigare, att helt plötsligt börjar hända grejer utifrån som bara kickar igång saker i vår applikation. Användaren klickar på en knapp, användaren scrollar med musen eller rör muspekaren över en bild och så händer det saker också, så får ni liksom ta kontrollen, vad är det som händer här? Domen blir viktigt att kunna behandla, så att kunna jobba med HTML-koden som jag har skapat. Att kunna jobba med den och förändra den live. Det kommer vi titta mycket på. Tredje målet under del 2. Det handlar ju om det här med dataöverföring.
och att lagra data. Vi kommer att fokusera på en teknik som i folkmun kallas för Ajax. Även om Xet i det fallet en gång i tiden stod för XML, så kommer vi att titta på ett annat dataöverföringsformat som heter JSON, som är de facto standard idag för överföring av data mellan olika system när det i alla fall rör webbaserade gränssnitt, även om XML också och andra system eller andra protokoll finns i bakgrunden, men det är främst JSON vi kommer att fokusera på. Vet ni vad JSON är? Borde ni nästan veta. JavaScript Object Notation står det för. Alltså det är bara JavaScript-objekt egentligen. Fast man ett subset av JavaScript-objekt. Man kan inte skriva funktioner i de här. Man kan inte lägga... det är väl nästan bara funktioner som inte går att ha. När jag tänker på det. Ja, i princip. Alltså det är ett förenklat JavaScript-objekt. Vi kommer att titta på det. Såklart. Det kommer ni att jobba mycket med. Del två, tre föreläsningar, en för varje mål här i princip. Vi kommer köra en peer instruction här också i slutet, för det är rätt mycket att svälja. Sen har vi en examinationsuppgift som vi inte gjorde. Den har vi faktiskt bestämt vad den ska vara också i princip. Den kommer att testa de här målen såklart. Och sen så kommer vi att ha en muntlig examination på det. Ta handledning som vanligt även på den här. Det sista målet, spar single page applications. Det är rätt så brett område, för det inte täcker in alla tidigare mål plus lite till. Just när man gör den här typen av SPA-applikationer så är till exempel offline-stöd någonting som är ganska vettigt att ha. Alltså att användaren kan, även när man inte har en uppkoppling mot webbservern, fortsätta jobba i applikationen. Få upp någon notis om att du har ingen uppkoppling nu, så att allting sparas lokalt. Och sen när man får uppkoppling så kan man se till att spara upp ändringar och sådana här saker. Så det kommer vi att jobba en del med. Optimering. Och tillgänglighet, som jag tycker är en ganska viktig del också. Alltså hur gör vi applikationen tillgänglig för alla, inte bara för seende och fullt motoriska personer, utan personer med olika typer av funktionsnedsättningar till exempel. Lite historik i webbläsaren och sådana här saker ska vi också titta på, som lite API som sagt. Den här tredje delen. Det är rätt så likt de två övriga också, att vi kör med tre föreläsningar i den också. Totalt sett blir det då på 7 föreläsningar vi landar ungefär. Litteratur. Eloquent JavaScript känner ni igen sedan tidigare. Den har ni förhoppningsvis. Kanske inte i fysisk form, men den finns ju fritt tillgänglig, så att den fortsätter vi med. Ni har, om ni har följt förra kursen, behandlat del 1 i den. Vi fortsätter till del 2 i den här kursen. Och eventuellt lite del 3 i nästa kurs. Jag har fått förfrågningar om att man tycker att den här är lite svår. Och det kan vi väl hålla med om, att den är nog lite svår i vissa fall. Det finns en bok som vi tidigare haft som kurslitteratur, som ni säkert kan få tag av, dels av gamla kurskompisar och sådär som har läst tidigare eller beställer den speciellt dyr. Det är Nicolas Sarkas som har skrivit den här. Professional JavaScript for Web Developers. Den är betydligt matigare än Eloquent JavaScript. Tjockleken är väl tredubbla om man jämför. Den tar upp ungefär samma saker. Men den är pratigare. Den är väldigt bra. Sarkas är bra i de flesta böcker han har skrivit. Kan jag rekommendera nästan utan att ha läst dem. För det brukar vara bra grejer. Säkert inte speciellt dyr. Känner ni att ni har haft svårt i förra kursen? Köp den här. Den är, som sagt, kan nog vara ett väldigt bra stöd. Speciellt om man gillar att läsa böcker. Gillar man att läsa böcker så finns det ju andra resurser såklart som vi kommer att nyttja. Till exempel Mozilla Developer Network för referenser och så vidare kring det här. Då ska vi se. Det som alltid är spännande. Vilka verktyg kommer vi att jobba med? Det vill man ju som webbutvecklare alltid ha koll på. Vilka verktyg ska vi få jobba med i den här kursen då? Git kommer inte undan. Min sann. Och inte GitHub heller för den delen. Git och GitHub, det är den versionshantering vi kör i den här kursen och många kurser framöver. Så att det är bara att vänja sig. Vi kommer att jobba på ett liknande sätt som ni har jobbat tidigare. Ni kommer att få repon skapade av oss på en organisation på GitHub som heter 1EV022. Ni kommer att få 3 stycken examinationsrepon och 1 styck labbrepo som ni kan använda för labbarna.
Vi kommer att jobba med branching på laborationerna precis som tidigare. Allt det här kommer givetvis att stå beskrivet när vi kör igång med labbarna. Ni behöver en utvecklingsmiljö. Vi kräver inte att det är WebStorm på något sätt, men default-inställningen för oss är WebStorm, så vi kör vidare på det. Väljer ni en annan utvecklingsmiljö, varsågoda. Det kommer inte att ställa till det för er, men när ni tittar på demon och sådär som vi har spelat in, så kanske det är WebStorm. Eller är kanske till och med lite Sublime, eller vad kör du, John? Jag börjar mer och mer köra WebStorm. Jaha, John har också gått över lite till WebStorm. Ja, det kan ju bli Sublime också på vissa demon, men ja. Default för kursen är WebStorm i alla fall, så ni gör som ni vill. Sen, två nya verktyg. VirtualBox och Vagrant. Och det är här det roliga kommer in i bilden nu, eller det roliga händer. Kommer ni ihåg vad ni gjorde i förra kursen, så vet ni att ni installerade Node på er maskin, va? Och ni installerade MPN också, såklart, alltså Nodes Packet Manager. Så de har ni jobbat ganska mycket med. Och sen, varje gång ni har skapat en examination eller någonting, så har ni kört en NPM-install, och då har den installerat Mocha och JSES och JSHint och dittan och datan och utvecklingsverktyg. Vad som är problemet med den approachen, det är att okej, det funkar ju nu i vår liksom skyddade miljö. Ni har vår kurs som ni läser och så laddar ni ner det här. Men vad hade hänt om samtidigt som ni läste den här kursen, så läste ni en annan kurs där kravet var lite annat. Att ja, ni ska ha Node, men i vår kurs så är det Node 4.2 som gäller, 1.2, eller vad är vi uppe i nu? Det går så snabbt. Och i den andra kursen var det 0.12 som gällde. Och det här är liksom absoluta krav. Ja, då får man installera någon liksom miljö som ser till att man kan alltså byta Node-versioner och så här. Sen kommer ni att läsa en tredje kurs, och så ja, då ska ni helt plötsligt ha något annat som krockar och kolliderar med de första verktygen. Ja, då får vi installera av dem när jag läser den kursen, och så får jag installera om, och sen så blir det bara kaos. Om ni istället jämför det, alltså lyfter det här från kurser till utvecklingsprojekt på företag. Ni sitter på ett företag, ni har 10 projekt som rullar som ni är inne i och jobbar i. Alla de här projekten är mot olika kunder med olika krav. I vissa fall är det en version av JSE som gäller, i en annan version så ska ni köra Node, i en tredje så ska ni köra alltså massvis med olika utvecklingsverktyg. Ni kommer få ett helskotta att underhålla er dator, för ni har installerat så mycket skräp på den. Så att det sist så börjar saker och ting kollidera, och det blir liksom, går inte att hantera. Och dessutom, när ni då sitter och utvecklar, så kanske ni utvecklar på fel version av Node, för ni hade missat det kravet. Och sen så sitter en annan kompis till er och utvecklar på samma produkt, på rätt version. Och ni checkar in kod och den checkar ut, och så kraschar applikationen på andra sidan, för att ni har inte haft samma utvecklingsmiljö. Ni har haft olika liksom inställningar eller vad det kan tänkas vara. Det funkar inte i praktiken att jobba så. Och då kommer något som heter Vagrant till räddning i det här fallet. Vad Vagrant är, och det finns lite andra sådana här virtualiseringssystem, men Vagrant för utvecklare är väl det största. Läser ni UDM så kommer ni att titta på lite andra virtualiseringstekniker också, men just för webbutveckling idag så är Vagrant väldigt, väldigt populärt. Och vad är det här? Jo, det är en virtualisering i er dator. Så att istället för att sitta och utveckla på den lokala datorn, så skapas det en liten Linux, en virtuell Linux-maskin på er dator som har rätt versioner av verktygen. Så när ni jobbar på ett projekt så loggar ni in på den Linux-maskinen, och så jobbar ni med koden där. Sen när ni är färdiga så loggar ni ur den maskinen, och så går ni in på nästa maskin. Så jobbar ni med ett projekt där som har helt olika inställningar. Det kan låta väldigt flummigt och väldigt jobbigt i början, men ni kommer att direkt i första examinationsuppgiften få jobba med det här och förhoppningsvis se hur skönt det är att bara kunna liksom köra ett kommando och sen en hel utvecklingsmiljö uppgenererad åt er. För det är det ni kommer göra på den första labben. Ni kommer få en sån här, och det är bara en fil av oss egentligen, konfigurationsfil. Skriver ni ett kommando, Vagrant app, trycker enter, och pang, så startar den, laddas den maskinen ner som ni behöver och installeras med de inställningarna vi har satt. Och när ni loggar in på den så är allting färdigt och klart. Och kataloger kan vara uppgenererade och ja, hela miljön är färdig. Det där är jättesmidigt när man jobbar många i samma projekt. För då, istället för att en sitter på Windows, en sitter på OS X och en sitter på Linux, så sitter alla på samma Linux-miljö, vilket är jätteskönt. Det kräver dock att man jobbar med en sak, det är terminalen.
Det där är helt terminalbaserat. Det är liksom inga grafiska gränssnitt eller någonting, utan det är terminalen som gäller. Och det är därför vi har försökt liksom jobba in terminalen som begrepp redan i förra kursen. Och nu kommer ni verkligen att märka styrkan med det. För den här maskinen så skapas, den har inget grafiskt gränssnitt. Så enda sättet att underhålla den är med ett terminalkommando. Jag tror inte att ni kommer ha några större problem med det här. Det kommer gå ganska smärtfritt. Men Vagrant nyttjar en virtualiseringshost i bakgrunden. En programvara för virtualisering i bakgrunden. Det finns lite olika. VirtualBox som Oracle äger är väldigt, väldigt populär. Den är öppen att använda också. Ni behöver inte betala någonting för den. Det finns en som heter VMware från, hjälp mig, vad heter de? Ja, skulle jag inte undra. Heter de VMware kanske? Eller är det EMC som har, eller EM? EMC är det nog som ja, skitsaksam, äger VMware. Men det är en annan virtualiseringsteknik. Det går att köra Vagrant med båda, alltså med vilken som. Men har ni aldrig sysslat med det här innan så rekommenderar vi VirtualBox, och det är det vi har i våra instruktioner hur ni ska komma igång med det. Har ni, och det här är en liten varning för Mats råkade lite illa ut. Har ni redan VMware installerat på er dator? Vänligen installera inte VirtualBox också, utan konfigurera i så fall Vagrant så att den fungerar med den befintliga VMware-installationen. Mats testade att göra det här när han hade VMware installerat, och det, ja, han installerade om datorn till sist, va? Eller fast, ja, det gick åt, det var en Windows-maskin i och för sig. Vet inte om det hade med saken att göra. Men det här betyder att det är bara de här fyra sakerna ni behöver installera på er dator. Resten installerar vi i den virtuella maskinen. Och där kan det vara ju, vi har inte bestämt alla verktyg ännu, men ja, Node kommer ni ju garanterat att köra och NPM. Jekyll som vi ska prata om sen, SAS som vi ska prata om sen, JSCS, JSHint och många, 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 många mer troligtvis. Men det gör ingenting. Ni kan installera vad skräp som helst på den där. Funkar det inte så kan ni bara ta bort den och så skapar ni om den från början. Hur lätt som helst. Så att man behöver liksom inte vara rädd att förstöra något när man är inne i den här virtuella maskinen. För det är inte, det förstör liksom ingenting direkt i den riktiga världen. Kommer det instruktioner på det här? Absolut. Och jag tror John har kanske också tillsammans med mig varit här lite i helgen. Och du spelade nog in lite, hörde jag allt. Och lite Vagrant instruktioner och sådär. De är väl inte publicerade? Nej, de är inte publicerade ännu, men de är inspelade. Så de kommer komma upp här också tillsammans med examinationsuppgiften. Det kommer att bli en ganska förhoppningsvis smärtfri process. Men vi har testat det här. Vi har inte hunnit testa det på Windows ännu. Det fina med det här är att det ska inte spela någon roll om man sitter vilken maskin man än sitter på. Bara den har stöd för Vagrant. Men när Mats testade det här för något halvår sedan så fick vi problem. Men vi tror att det här rör till det här med VirtualBox och VMware. Men stöter ni på problem när ni kör Vagrant så hör av er direkt. Eftersom ni är först ut och testar det här på de här maskinerna vi har skapat så vet vi inte om det finns buggar på vissa system. Men det borde inte göra det i alla fall. Som vanligt så finns allt material att tillgå på kursens webbplats. Det är rätt statiskt material där. Det ligger dock på GitHub om ni vill. Så får ni mer än gärna göra pull requests. Och ganska många som gjorde det förra kursen. Gör det gärna även på kursens innehåll. Där har vi lite lättare att godkänna pull requests. Det var många pull requests som ligger på examinationsuppgifter och så här nu. Från er. Vi valde att ta det lite lugnt med dem. För att trycker vi in dem så är det så stor risk att många får merge-konflikter sen då mot era pull requests. Så att, det är därför vi var lite försiktiga med det. Men kursens innehåll får ni jättegärna gå och rätta mina slarviga stavningar och annat. Slack. Är det någon som inte är inne på Slack? Nej, bra. Var det? All diskussion kör vi där. Ni hittar en länk här om ni vill klicka på den, och ni hittar så småningom instruktioner på kursens webbplats också. Det finns en e-postadress kopplat till kursen. Snälla, skicka bara saker som rör er privat om ni har frågor om tillgodoräknande och sådana här saker som ni inte vill att alla ska ta del av. Annars rekommenderar vi Slack och håll. Ta det i den allmänna Slack-flödet där så kan fler svara. Ni har varit jätteduktiga på i förra kursen att svara varandra och sådär.
Jag ska kolla på kursens webbplats strax. Jag kommer också fortsätta i mitt mål i den här kursen med de här vloggarna som vi släppte i förra kursen. Så vi kommer fortsätta med det. Försöka spela in dem på fredagar och släppa dem där vi kan prata om lite alla möjliga saker. Som inte bara är kursen. Och jag hoppas, nu säger jag det bara för att det skulle vara kul. Jag hoppas att vi kommer få med lite annat folk än bara vi fyra som har hållit dem hittills. Och det med annat folk menar jag är studenter. Om det är någon som vill vara med, bara hör av er till oss så kan vi fixa det. Så kan ni få vara med och snacka lite. Och även lite företagare och så här, som eller gamla studenter som är ute och jobbar på företag. Och det kan vara kul att få höra lite vad de säger om, som också har läst liknande kurs innan och vad de tycker är viktigt och sådär, vad de jobbar med idag. Så att jag hoppas att vi kan få igång en liten kultur kring det där. Och då har jag sagt det så att jag inte kan smita undan sen också, det var det. Kursens webbplats. Jag ligger lite efter. Det tog så fruktansvärt lång tid med examinationerna förra veckan. Som det var så mycket om examinationer så att vi hamnade lite på efterkälken. Tappade någon dag där som vi inte hade planerat från början. Så att allt är inte riktigt up to date ännu. Men det kommer att fyllas på här och smattra på rätt så bra under de närmsta dagarna. Här kommer det komma lite allmän kursinformation. Det finns en about-flik här. Där har jag skrivit om förkunskapskraven, vad jag tycker att ni bör kunna. Titta gärna igenom de här. Är det något ni känner att ni är lite osäker på, läs på lite extra. För det här är lite, de här kring HTML och CSS har jag i princip plockat från kursplanen på den kursen jag läser. Jag hoppas ni har hyfsat koll på det. Och även JavaScript-bitarna här är plockade från förra kursen. Och har man läst en annan kurs i programmering och inte vår JavaScript-kurs så rekommenderar jag er att läsa på kapitel 1-10 i Eloquent JavaScript, den här boken som ligger här. Så att man blir lite up to speed med JavaScript, för det finns ju vissa saker i JavaScript som man kanske inte har i andra språk på samma sätt. Och den här funktionella programmeringen som ligger i grunden. Man behöver vara lite bekant med Git och GitHub och de vanliga bash-kommandorna. Jag tror att ni har börjat vänja er vid dem. ls, cd, ja, make, dir, remove och så vidare. You will find a good starting guide here. Ja. Ja, det var inte någon starting guide ännu, det har jag nog missat. Det kommer väl ut någon liten enkel guide där till det. Men det är inte så mycket kommandon i bashen man, eller i terminalen man behöver känna till. Men några stycken i alla fall. Right. Vad är det mer här då? Ja, Lecture Room hittar ni till och även Live Coding TV om det skulle vara så. Ja, fyll i... Oj, jag är inte inloggad. Nej, det behöver jag inte visa förresten, det kanske är någon som... Men ni vet den här profilinformationen. De flesta av er fyllde i den här inför förra kursen. Då kan ni bara gå in och bekräfta att det ser likadant ut. Men har ni inte ändrat någonting så kommer ni ihåg den informationen jag sparat. Har ni inte läst förra kursen så måste ni gå in på profilinformation efter ni har skapat ett GitHub-konto och sådär och fylla i vilket som är ett GitHub-konto. För sen kommer John att köra ett magiskt litet skript som genererar upp automatiskt alla era repositories på vår organisation på GitHub. Det där vet jag inte när vi kör John, men det dröjer ju, ja, det kanske vi gör under morgondagen, första rundan. Så att se till att vara registrerade på kursen och ha fyllt i profilinformationen innan imorgon så kommer ni med i första körningen så att säga. Missar ni det så bara hör av er till oss eller skriv i Slack-gruppen. Vi kommer väl att göra lite körningar varje dag så där, i början för att få in eftersläntare där. Här kommer examinationsuppgiften att komma ut. Den finns redan uppe men den är inte utgrå eller den är utgråad så att det kanske blir lite förändringar. Men John, vi kan väl säga som så, om man verkligen inte har någonting att göra nu så kan man köra igång med och sätta upp allting, va? Det ska inte vara några konstigheter. Det är väl här nere det assignment som vi inte riktigt har skrivit vilka krav som finns ännu. Vi har bara börjat skissa på det lite. Så att bortse från det. Men att köra igång miljön ska inte vara några problem ännu. Det kommer som sagt lite inspelningar och så också som inte ligger länkade ännu. Men ja, det kan ni se då. Det finns en getting started här som inte riktigt är ifylld ännu. Kommer att komma ut också. Men vi har skrivit lite om virtualisering i alla fall, det här med Vagrant. Så om ni vill läsa på om det så finns det här i alla fall redan nu. Då undrar jag om ni har några frågor kring kursen i helhet. Är det någonting som ni undrar över som jag inte har gått igenom? Allt är solklart. Man kör sig inte webbstorm i den virtuella utan...
man, frågan är om man kör WebStorm i den virtuella eller hur kör man det? Nej, vi kommer visa det att själva det är det som är det fina här. Utvecklingsmiljön, den kör man på den egna datorn. Men så får man en utdelning eller en mapp på den egna datorn från Vagrant där ens filer ligger. Så att man jobbar med filerna i WebStorm som vanligt, men allting ligger och körs i den här virtuella maskinen. Sen lite hur man väljer att, alltså det blir ganska mycket när man ska bygga sin applikation och sådär, då blir det ganska mycket i terminalen istället. Man kommer inte använda run-knappen så mycket i WebStorm i den här kursen, utan det kommer att bli på lite andra sätt vi jobbar. Eftersom alltså applikationsmiljön i det här fallet är ju inte web, man kör inte det här i WebStorm så att säga i terminalen i WebStorm, utan de flesta uppgifter vi kör i kursen kör man i webbläsaren. Så att man behöver helt enkelt, det startas en liten webbserver i den här Vagrant-maskinen och sen kan man komma åt den från sin webbläsare. Så då skriver man in en webbsidaadress och sen körs applikationen i webbläsaren. Så att i praktiken så kommer det att bli som så att man sitter och ändrar i WebStorm, man sparar. Om allting är som det ska då så kommer i bakgrunden webbservern att startas om det behövs. Och kanske till och med lite magi på klienten att hända så att sidan laddas om man vill det. Men nu kommer vi inte att börja med det, men lite senare kanske det blir så. Så att man liksom tittar på allting i webbläsaren hela tiden. För det är webbläsaren vi kommer att hålla till i mångt och mycket. Du får lite tips där på någon Code Academy-kurs kring just terminalen också. Jag vet inte om den är öppen, men är den det så kan man ju kanske tipsa om den också sen. Okej. Vi kör en liten rast på 15 minuter. Sen ska vi gå igenom i full fart för att jag tror att UDM har lite kursintroduktion i Java här sen, va? Vid 3, och som jag också ska vara med på. Så att vi kommer köra full fart med CSS Preprocessors och Static Site Generators efter rasten.